Jag tror Håkan Eriksson finns där nere någonstans. Ja, visst finns han. Han är uppjagad. Hur känns det, Håkan? Vilken avslutning. Ja, det är otroligt. Jag har varit med några sådana här nu sista åren. Det är någon där uppe som måste gilla oss, så är det bara. Som sagt, vi är vana vid U21 och sena vändningar. Och det blev ju så i bytena. Du skulle ha in Jordan, då satte Kraft 2-1 målet. Han fick bort, sen skulle Saleta oss in och så skadade sig Kraft och Noah fick komma in. Det var ganska rörigt här, eller hur? Hur var det i din skalle? Nej, men det har varit det i de här matcherna mot Georgien. I hela truppsamlingar med spelare ut och in och sådär. Så det är svårt att få någon riktig struktur på det. Vi gör ingen bra match idag. Och ja, man säger, ska man vinna en grupp så ska man vinna sådana här matcher. Det gjorde vi idag, men jag är ärlig och erkänner att vi hade en hel del på kontur idag. Vad säger du om Jordan Larssons drömdebut? Ja, det är bara att bocka och buga och tacka så mycket. Han har just spelat in 3 poäng till oss. Vi tackar för spänningen. Ut och fira med grabbarna. Tack.